bloggen. Här sitter jag, oj nu ska jag se, det blir konstigt där. Här sitter jag på kontoret, datamaskinen där bakom mig och snurrar runt. Där så har vi Noah där bakom. Hallå, hallå. Och ska se om jag kan snurra ännu mer. Där är Hanna. Oj vad vi jobbar idag, vi har massa olika saker att göra. Ja, Hanna hon är duktig för hon har letat upp lite fonder. Det är så här, våran buss, den är bra men den är dålig. Den har besiktigats och det var mycket som var fel på den. Mycket rost under och det kan bli jättedyrt att laga det. Så vi tror faktiskt att vi ska skaffa oss en ny buss. Men då kostar det mycket pengar och då måste vi ta på pengar. Så att nu har vi här hittat lite fonder där man kan söka pengar. Så han har letat upp fonderna och jag ska nu ringa och kolla läget lite grann. Så får vi se vad som händer. Men var med gärna med och hjälp oss att be för detta. För att det är absolut så att vi behöver en ny buss. Det är bara så. Vi har hittat en. Och det kostar kanske 50 000 att laga vår buss. Vi tycker det är för mycket pengar nu. Den är ganska gammal. Men vi har hittat en som är 10 år nyare än våran. Och som då skulle kosta ungefär 250 000. Tänk om. Men vi får se. Vi får se. Det är ju Gud som håller i pengarna. Så vi får se. Men vad med för det så får du ha det så bra så ses vi snart igen. Hej då! Ska ni vinka till bloggen här? Det var roligt bloggenlägg. Var det roligt tyckte du det? Lite sådär som att det inte var det. Vad säger du Noah? Jätteskoj. Skitskoj. Okej, nu skickar jag upp i alla fall. Hej då!